Tja, Krilleborg här. Det är onsdag idag, skitfint väder. Jag tog en lång shoppingrunda och kollade in lite saker jag måste ha liksom. Ja, som ni vet, igår var jag på intervju för ungdomstidningen Glöd som riktar sig mot skolor och bibliotek. Ja, där kan ni sen läsa min artikel som kommer ut i maj. Ja, men jag måste chilla nu. Vi hörs senare. Ha det gött. Puss, puss.